för bara några minuter sedan så tar jag upp min mobil, så jag följer Louise Boye Instagram. Då la hon ut en bild där, så står det så här: ska strax göra det läskigaste jag gjort under hela mitt yrkesliv. Sjunga en låt från releasefesten i onsdags live hos Steffo och Tilde TV4. Och nu är det dags. Ja. Hur ska Louise göra det där läskiga? Och vad ska hon sjunga för låt då? Ja, men hon ska sjunga låten City of Stars från filmen La La Land. Och spark i baken, det kommer gå hur bra som helst. Kör. City of stars, are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can't see. Who knows? I felt it from the first embrace I shared with you. That now our dreams, they finally come true. City of stars, just one thing everybody wants. There in the bars and through the smokescreen of the crowded restaurant. Oh, love, yes, all we're looking for is love from someone else. A rush, a glance, a touch, a dance. A look in somebody's eyes to light up the skies, to open the world, I send it reeling. A voice that says I'll be here and you'll be alright. I don't care if I know just where I will go, 'cause all that I need's this crazy feeling. A rat-tat-tat on my heart. Det gick ju svinbra. Oh, det gick skönt. Svinbra.